Den här filmen handlar om spelande om pengar som blir allt vanligare. Vloggarna Tobbe och Charre bestämmer sig för att ta reda på vad deras tittare vet om spelande och spelmissbruk. Det är när man börjar förlora mer pengar än vad man har och man ändå inte kan sluta. Man blir fast i det, så det blir som en ond cirkel. Men är det så farligt att spela online om pengar? Vad kan egentligen hända? Tobbe och Charre pratar med Filip som blev fast i spelandet och var nära att förlora livet. Någon vann väldigt mycket pengar i ett bibliotek på skolan då. Man drog efter det beteendet och man blev fast. Är det här verkligen ett problem hela vägen ner till högstadiet, tycker du? Jag vill säga att det är ett jättestort problem så sett av att man börjar spela om både dataspel och det finns olika dataspel där du kan köpa grejer och där du kan utveckla ett beroende, skulle jag vilja säga. Men hur upptäcker man att man har problem med spel om pengar? Tobbe frågar Håkan Wall som forskar om spelande och spelmissbruk. Man spelar längre tid än vad man har tänkt sig, för mer pengar än man har tänkt sig. Man kanske mår dåligt av sitt spelande, för mycket ångest, nedstämd, svårt att sova. Tobbe och Charre testar sig själva för att få reda på om de är spelmissbrukare. Nej, men hos mig ringer jag faktiskt inga varningsklockor. Det är bra att veta mer om spelmissbruk och om hur man kan få hjälp om du, en kompis eller en anhörig får problem med spel om pengar.